Klockan är 3 på natten. Simon bestämde sig för att det inte skulle sovas och nu tränar han på att krypa. Där är Simon som försöker krypa mot paketet. Hur går det, älskling? Kan du krypa till kameran? Kom där. Kom. Ja, kom där. Katten ställer sig i kameran. Kom där. Kom där. Den här är rolig. Den där. Titta Simon. Kom hem. Kom hit. Titta. Där ligger den. Kom där. Look at him go. Ja. Ja, bra Simon. Bra. Han är på knäna igen. Han försöker ställa sig på fötterna. Över. Bra älskling. Bra. Titta. Duktig du är. Får visa pappa imorgon bitti. Ja, there you have it. Kanske var därför han inte kunde sova idag.